Ja, hallå? Hallå, ja? Hallå? Jag försöker få kontakt. Jag tycker jag hör dig bättre i alla fall. Med ännu en professor. Jag är lite förkyld också. Så. Jag har just kommit hem från Stuttgart. Aha. Så. En avhandling till. Vad då om? Om Amsterdam. På 1700-talet. Så jag har just kommit hem. Nu ska du vila lite då? Nej, imorgon åker jag till Kalifornien. Aha, vad skönt. Jag vet inte. Jag tycker inte om att resa. Jonathan Friedman är professor i socialantropologi på Lunds universitet och i Paris. Och så är han född i New York. Men han gillar alltså inte att resa. Speciellt amerikanska flygbolag, de behandlar folk som djur. Som djur? Ja, visst. Packar in som sardiner. Så nu, efter ännu en resa, är Friedman trött och förkyld. Men 1968 stod han som ung, pigg marxistisk student på barrikaderna i Paris. Och då hamnade han i finkan. Ett tag i alla fall. På grund av att jag gick omkring på gatan och en sån här tårgasbomb landade framför mina fötter. Och jag sparkade iväg den bara, för jag ville inte att det skulle explodera framför mig. Och den landade hos polisen och de blev jättesura. Det är rätt många som har blivit sura på Friedmans forskning också, som bland annat handlar om hur den västerländska nationalstaten förändras i och med att den öppnar sina gränser för människor från andra delar av världen och de problem som kan tänkas uppstå i och med sådana globala processer. Helt plötsligt, jag för första gången i mitt liv upplevde jag att det var saker som man fick inte säga. Det var tabuämne helt enkelt. Det vill säga, jag var chockad över den reaktionen. Jag hade ingen aning att folk skulle reagera på det sättet. De starka reaktionerna på Friedmans forskning gjorde att han 1997 höll en doktorandkurs om fenomenet politisk korrekthet. Och att han började skriva en bok. Den hette PC Worlds. Undertitel är The Anthropology of Political Correctness. Den försöker förstå vad det är för fenomen. Därför jag menar att det är en intressant och väldigt viktigt socialt fenomen att förstå. Om jag säger politisk korrekthet och höger-vänster, vad tänker du då? För mig själv tycker jag vilken som. Spelar ingen roll. Om jag pratar med vissa människor här, det är klart att politisk korrekthet är vänster. Medan inkorrekthet, det är höger. Vad menar du med att det inte spelar någon roll för dig? På grund av att jag ser det som ett mycket mer allmänt fenomen. Och det är det som jag visar i boken också. Att det kan hända och det har hänt på båda sidorna. Så det handlar inte om vänster och höger. Det handlar om ett sätt att kontrollera folk och deras tänkande. Du är ju en professor som förutom att jobba i Lund också jobbar i Paris. Om du jämför PK i Sverige och Frankrike till exempel. Jag tror att fenomenen existerar. Den finns där, men det är inte alls i samma utsträckning som här i Sverige. Det som leder till debatt i Frankrike leder inte till debatt här. Det blir ingenting, helt enkelt. Det är tystnad istället. Och folk kan prata privat om det, men det blir aldrig något offentligt debatt. Och väldigt sällan kan man säga. Det är väldigt lågt i taket här. Man tolererar inte det som man skulle tolerera i Frankrike. Jag vet att du är en hel del i Norge också. Där är det högre i taket, i allmänhet. Det finns en debattkultur i Norge som inte finns i Sverige. En antropolog som heter Univikan skrev en bok om Fadim-mordet som kom ut i Norge och det skulle ha publicerats i Sverige också naturligtvis om det handlade om en händelse i Sverige. Han kunde inte hitta en förlag som var villig att publicera det. Det tog flera år. Om du jämför med USA då, där du kommer ifrån? I USA är det så att politiska rättigheter kan utvecklas inom universitetet och det var man hittade för det mesta, nästan ingen annanstans. Men utanför universitetet är det mycket svagare. Och det finns så många olika typer av politisk korrekthet i USA att den förstör sig själv på något sätt som fenomen. Det är högre i tak på grund av att det är decentraliserat i USA. Och det är väldigt lågt i tak i Sverige på grund av att det verkar vara någon slags central kontroll över det hela. Det finns instanser som har mycket mer makt som över vad man får säga, vad man får tänka. Och folk går med på det i väldigt hög utsträckning.
Själv är jag mer generös med vad folk kan säga och inte säga. Jag ska ta ett konkret exempel. Det var på den tiden Invandrarverket ännu fanns och liksom ville styra debatten och därför bjöd in lärare och opinionsbildare för att tala om för dem om invandrare och annat. Och då körde man en liten sekvens som hade varit i tv från en serie som jag tror heter Klyftan eller någonting sånt, som handlade om raggare och assyrier, syrianer i Södertälje. Och det man visade var en grävmaskinist och en ung syriansk kille. Och den här, han hade varit ute på lite kriminellt och lite på glid. Och den här grävmaskinisten hade tagit sig an honom. Och det som Invandrarverket ville visa, det var en liten rörande story om en vanlig svensk jobbare som hjälpte en ung invandrarkille. Men han uttryckte sig, ja, han pratade om den här svartskallen. Det gick ju inte så bra för honom och så. Han använde olämpliga ord. Och sen när vi skulle diskutera det där efteråt, så var det väldigt många av dessa opinionsbildare som var upprörda över den här grävmaskinisten och sa, han var ju rasist som han pratade. Och det var en oväntad reaktion, det var inte det här exemplet skulle användas till. Och då upptäckte man att det här är ju språkmänniskor. De här människorna lever i språket, språket är det viktigaste. Kanske bara några stycken av dem som överhuvudtaget har någon kompis från något annat land eller så. Men de vet hur man ska uttrycka sig och det är nästan det enda viktiga för dem. De förstår inte att handlingar är viktigare än språk ofta. Och för mig är det så att vad folk gör är det viktigaste, inte vad de har inne i huvudet. Vi går extremt långt i Sverige när det gäller att säga det goda och det vackra. Men under den här goda och vackra språkverkligheten så döljer sig betydande motsättningar och problem i Sverige precis som i många andra europeiska länder. Men kan det inte vara bra då att mota Olle i grind? Kan det inte vara bra att man bestämmer att man säger inte negerboll för att människor blir sårade över det? Jag har inga problem med att säga en chokladboll istället för negerboll. Jag fogar in mig i det som är språk. Därför att det är egentligen betydelselöst. Det är andra saker man vill ha sagt. Man behöver inte åstadkomma friktion på det här sättet. Men alltså det är en sak vad man fogar in sig i och en annan sak vad man attackerar människor för. Jag attackerar inte andra människor för att de använder ett olämpligt språk förrän det visar sig att det formas till ett mönster. Om jag hör till exempel en diskussion och hör att här finns det en väldigt invandrarfientlig grundton som bara blir värre där man säger de där jävlarna etc. Då kan jag resa mig upp och säga jag är inte med på det här samtalet. Man säger enough. Det är helt okej. Men skillnaden är när man ska vara någon slags allmän polis som ska styra och ställa över andra människors, i synnerhet deras tankar, att de ska tänka det rätta och så. Det är ett tråkigt förhållningssätt. Det går långt innan jag börjar fostra andra människor. Så. Vill du snyta det eller? Nej, det är bra. Du får snyta det om du vill. Nej, nej. Okej. Det som är politiskt inkorrekt i Sverige kan man säga är inte alls politiskt inkorrekt i Frankrike. Man kan ta ett exempel. Det här med Mohammed-bilderna. I det här landet, vem är det som attackerar Jyllandsposten, som inte ens vet vad det är för tidning. De flesta som jag har sett visste inte att det var den största tidningen i Danmark. Men de attackerade för att vara allt möjligt. Och som hela tiden led till idén om det måste vara något rasistiskt extremhöger folk som ligger bakom det här. I Frankrike, det var det motsatt. Stödet för Mohammed-bilderna som blev publicerat om i Charlie Hebdo, som är en vänster liten satirisk tidning, och Libération, som är den enda vänster stortidning i Frankrike. Det var de som stödjer det, 100% också. Det tycker jag säger väldigt mycket om hur relativt det här begreppet är. Och hur mycket det har att göra med vad det är för politisk kultur som finns i landet. Hur öppet det är för olika motsatta opinioner. Och jag tycker att Sverige har varit väldigt låst när det gäller just det där. Folk känner sig hotad när jag går ut, som jag gör hela tiden, och säger att jag tycker att multikulturalismen är för det mesta bullshit, skitsnack. Det får man inte göra, helt enkelt. Vad menar du med att multikulturalism är bullshit? Vad menar du när du säger det? Ja, det är en fantasi som inte ens färdigtänkt.
om att folk från olika delar av världen ska blandas ihop i något slags lycklig samhället. Det har aldrig funnits. De enda multikulturella samhället i världshistorien har varit det som man kallar för pluralsamhälle. Det brukar vara imperier eller kolonisamhälle. Var man importerar folk från andra delar av världen och sätter dem i speciella områden var de bor. Folk håller sig väldigt separata från varandra. Och det är det som har hänt i Sverige. Det är segregation som präglar vår multikulturella samhälle. Och det här har du forskat i då? Ja, länge. Ja. Folk har ingenting att säga. De kan inte argumentera för det heller. Det är också intressant. Det finns ingen diskussion omkring det här. Det är bara att är man god eller ond? Det blir en moralisk fråga. Kan du förstå att människor kan reagera starkt när du till exempel säger att du tycker multikulturalism är bullshit? Jag gör det för att provocera. Och jag är intresserad av att se hur folk reagerar när jag säger såna saker. Man kan reagera genom att göra sig beredd för debatt. Men man kan också reagera genom att ha en reaktion mycket mer baserad på rädsla. Du är förfärligt. Du är det och det och det och det. Hur kan du säga en sån sak? Du måste vara ond. Ja, gott och ont. Alltså, alla människor vill vara goda. De onda vill i varje fall inte vara onda i sig, det tror jag inte. Och sant falskt, det är det jag sysslar med så att säga. Jag försöker att falsifiera mina egna uppfattningar. Jag petar på dem, jag petar på andras uppfattningar. Det är det som är mitt jobb att göra. Och det är väl kanske där som jag blir irriterad när andra människor eller andra forskare i synnerhet tar saker som givna rätt av. Exempelvis använder värdeladdade ord som analytiska verktyg. Ett sånt ord som jag snuddat vid är rasism till exempel. Är det någon som har kallat dig för rasist någon gång? Ja då. Alltså det tror jag är ett ord som man spiller över i alla möjliga sammanhang. Och det är ju en social skändning att kalla någon för rasist. Är du rasist? Nej, jag tänker inte i termer av ras för egen del. Så att, jag tror inte att jag är rasist. En norsk författare som heter Otta Brox har följt upp det här spåret och skrivit en bok faktiskt som heter Jag är ju inte rasist, men. Det handlar då inte om honom utan om det här spelet kring det här oerhört skändande som det ligger i att bli kallad för rasist. Det är en social skändning som man utför.